Ja, aktier det är ju inte allt här i världen. Det finns ju räntor också. Och räntefonder det är ju alternativet för den som vill ha en säker placering med lite avkastning eller vill parkera pengarna ett tag. På 1920-talet var Grängesbergsbolaget det stora spekulationsbolaget och aktier i Kryger och Toll, det var heta papper. Men många brände sig på börsen när kraschen var ett faktum och det trygga alternativet blev obligationer, stadiga men lite tråkiga räntepapper. Och det är fortfarande räntefonder som gäller för den som vill säkra sina pengar, få lite avkastning och minimera riskerna. Räntefonder är ju ett sparande med mycket lägre risk än aktiefonder. En räntefond placerar ju då i räntebärande värdepapper och följer ju ränteutvecklingen i det landet man placerar i. Det finns långa och korta räntefonder och de långa räntefonderna de har då obligationer med en löptid på över ett år som underlag. Och de korta räntefonderna de har ju naturligtvis då räntepapper med kortare löptid än ett år. De korta räntefonderna de är ett alternativ till sparkonto. Och det är ju väldigt låga räntor idag på sparkonto. Och det är det även på de korta räntefonderna. Korta räntefonder har mycket lägre risk än vad långa räntefonder har. För utvecklingen i räntefonderna baseras på hur räntorna utvecklas. Om räntorna går upp så kan det vara negativt för en räntefond. Om räntorna går ner så är det positivt. Historiskt sett har obligationer gett bra avkastning. Och för några decennier sedan när räntorna var högre kunde en räntefond ge 10% per år. I dagens lågräntevärld är avkastningen mycket blygsam och eftersom marginalerna är så små spelar fondavgiften en stor roll. Och man kan ju pigga upp de här lite småtråkiga räntefonderna genom att till exempel satsa på företagsobligationsfonder där man lånar upp pengar i företag istället för i länder. Lite större risk men också större chans att tjäna pengar. Eller man kan satsa på räntefonder som har utländska räntepapper i boxen. Man ska ju vara medveten om när man placerar i en räntefond som placerar utanför Sveriges gränser att du har en valutaexponering. För det så kan du självklart få en högre ränta om det är högre ränta i det landet som den här placeringen är gjord i. Men du har också en valutaexponering mot den svenska kronan som då kan slå negativt. Och man kan ju se räntefonder som ett något piggare alternativ till det klassiska banksparandet som är mycket tryggt, mycket förutsägbart och i bästa fall ger mer i avkastning än vad den årliga inflationen äter upp. Bra på dig du. Det här är min syster Britt. Ja, välkommen in Britt. Ja, så du har varit duktig och sparat. Mm, du. Nu ska vi se. Och vill du veta mer om fonder, titta på nästa, så funkar det.